Du suger. Men jag tänkte... Du ska inte tänka. Jag är producent och du är regissör. Du ska göra som jag säger. Jag är fullt medveten om det. Men jag tänkte den skulle kunna ha lite mera djup. Inte bara blod. Men för helvete, blod säljer. Blod och tuttar. Du filmade ju så riktigt bra dödsscener. Älskade bara motorsågen i halsen. Det var så vackert. Vad har du kvar? Mördaren drar igång motorsågen och nuddar den i halsen med darrande händer. Jo, men... Inga men. Det här känns ju som censur från 80-talet. Vi har ingen censur kvar i det här landet, om du inte visste det. Jo, jag vet. Men jag vill göra en riktig skräckfilm. En som skräms utan att visa lite vis med blod och halvnakna tjejer som tar omotiverade duschar stup i kvatten. Vill du göra en riktig skräckfilm? Du ska vara jävligt glad att jag låter dig regissera överhuvudtaget. Du är ingen Ingmar Bergman direkt. Då behövs det tuttar och blod. Gör om, gör rätt. Vi ses här imorgon och då ska det vara blod och slask. Förstått? Tyckte du? Jag gick som halvvägs. Lite mer blod och lite mer spänning. Nej. För lite blod. Det funkar inte. Det är ju för fan en slasher du gör. Det ska vara mera blod. Yxor i huvudet. Man ska känna doften av järnsubstansen. Ge dig nu. Jag vägrar. Om jag inte får göra filmen på mitt sätt, så hittar jag en annan producent. Tror du verkligen att någon annan vill jobba med dig? Tillräckligt mycket blod för dig?